I'm Lisa Zimouche. Be ready. It's a police, I'm in your assistant. Hi. Hello. Marcus. Hi. Hello. Brother. Nice to meet you. Nu ska vi checka kameran. Ja. Hon är en väldigt intressant fotboll. Lär hon ett par tricks. Tricks då? Ja, så några enkla tricks. Ja. Super. Uff. Hun er sjukt god. Try to catch the ball. Come on. Jeg blir helt svimmel. Nei! Fy faen, altså!